loggen här. För ett tag sedan här i loggen så körde vi What's in my mouth challenge och då blev jag utsatt. Men nu är det Maltur. Du ska få testa lite olika saker. Jag vill inte. Vi börjar med den första saken. Är det spindlar? Men nej, det är inte spindlar. Då ska hon få smaka på den här lilla grejen. Om du då gapar. Här, du får... Ja, vad tror du att det är för något? Ett djur. Pälsigt djur. Vad tror du att det är? Sån här grej man brukar ha runt luvan eller på luvan. Alltså pälsluva? Ja. Okej. Okay. Ja. Tar vi sak nummer två. Du behöver inte ta tugga, du kan bara... Ew! Vad var det för något? Vad tror du att det är för något? Bananskal. Okej. Okay. Tar vi den här. Gapa. Ut med tuggan. Ew. Det där måste ha varit en orm. Okej, en orm. Och sist, det här. Gapa. Men... Nej, jag vill visa för dig. Nej, du måste... Här, öppna munnen. Nej, jo, nej. Öppna. Nej. Öppna. Du måste ta den. Aldrig. Var inte så rädd. Gapa större. Så jag får in den. Gapa. Så ja. Men dumma dig. Okej, vi kör en mindre bit. Där, titta. Nu. Stoppa in den. Aldrig. Aldrig. Det här är ju lera. Okej, okay, lera. Då kan du ta av dig. Det här var alltså den första grejen. En katt. Mm. Och det sa du var luvgrismosen. Sen sa du bananskal. Det var bananskal. Det var sen sa du orm. Det var en kiwi. Jättebra gissa. Och sist så sa du lera. Men det var havregrynsgröt. Gud vad fräscht det är. Så, det var en väldigt rolig What's in my mouth challenge. Hej då, gör aldrig det här. Jo, gör det på era nära och kära.